Okej, hej allihop och välkomna ska ni vara till ännu ett avsnitt av Bioplastic Update presenterat av Nordisk Bioplastförening. Jag heter Bo Valtig, jag är egentligen chefredaktör för tidningen Nordenvallage men även en av grundarna av föreningen som grundades 2012 och idag har runt 65 medlemsföretag. Vi försöker hålla den här typen av webbinarier 6 gånger om året. Varit något tunnare i år. Vi hade en skånpackmässa i höst som drog lite kraft där vi var med monter och så vidare. Men nu är vi tillbaka och i nästa år kör vi väl som vanligt igen, utgår jag ifrån. Idag är det en rätt spännande dag egentligen. Idag är det nämligen sagt att EU ska tillkännage det nya Packaging and Packaging Waste Directive, PPWD som det heter. Och om det stämmer som har läckt ut så kan det vara någonting som kan komma att förändra förpackningsvärlden i Europa totalt. Det är väldigt mycket mystiska saker som har läckt ut och branschen är lite grann i chockläge just nu. Jag har tyvärr inte sett om det har kommit ut någonting än. Kanske någon av er andra har sett det, jag vet inte. Får ni gärna skicka till mig. Det verkar som de beslut man tänker sig kunna ta inom EU handlar mycket om, går väldigt mycket på känslor och lite på fakta. Industrin har varit en samarbetspartner på alla sätt, men det verkar inte som att EU har tagit till sig mycket av det som har sagts. Det finns uppseendeväckande saker som att till exempel tetrapack och elopacksförpackningar inte skulle vara godkända i Europa, vilket är ganska märkligt i så fall kan man säga. Och det skulle innebära något alldeles oerhört om de inte fick finnas längre. Vi får förmoda att det inte blir så trots allt. Dessutom så är det problem för det som vi ska prata idag, bioplaster och komposterbara plaster och förpackningar. Det verkar inte vara som att EU är särskilt förtjust i det här och det kan också komma att leda till, sägs det, att utveckling för komposterbara förpackningar i Europa kan stängas ner helt. Och dessutom är man inte särskilt intresserad av biobaserade material, vilket är rätt märkligt med tanke på att vi ska gå mot, enligt Green Deal, ska gå mot ett fossilfritt Europa år 2050 där biobaserade material kan vara, biobaserade förpackningar kan göra ett stort bidrag helt enkelt. Och det är egentligen en ganska stor skillnad mot för 28 år sedan när EU var mycket för biobaserade och komposterbara förpackningar och egentligen omfamnade det fullt ut. Det här är en ganska stor industri när det gäller biobaserat och komposterbart förpackningar. Det omsätter ungefär 51 miljarder euro i Europa och har 150 000 anställda. Så det är mycket pengar det handlar om. I år kommer det att tillverkas ungefär 600 000 ton i Europa av den här typen av material och förpackningar. Och om EU tillåter kommer den summan att vara uppe på 1,3 miljoner år 2026. Vi får se hur det går. Samtidigt så läser man, om man följer på LinkedIn, så dyker upp väldigt mycket just komposterbart. Senast häromdagen kom det en helt komposterbar vattenflaska som löser upp sig i vatten av PEHD. Och det händer mycket saker där, alltså på det här fronten, men det kanske blir en broms i Europa. Men nog pratat om mig. Ni har alla som vill ställa frågor, ni använder chatten ner till. Jag kommer att sortera lite i frågorna efter varje talare. Det blir alltså ingen form av paneldebatt på slutet, utan vi tar ett antal frågor till var och en. Och först ut idag, det är Johanna Wachtmeister från konsultföretaget Trossa som kommer att presentera en områdesanalys kring biobaserade plastmaterial på uppdrag av bioinnovation. Och jag känner så här att Johanna, du presenterar dig själv, du presenterar Trossa och bioinnovation förmodar jag. Och vi får se vad det dyker upp för frågor. Så ja, skärmen är din. Välkommen. Jag ska dela lite här. Har jag lyckats med mitt uppdrag att dela? Du har lyckats. Ja, perfekt, då sätter vi igång. Ja, jag heter som sagt Johanna. Och jag ska berätta om den här områdesanalysen avseende bionedbrytbarhet av biobaserade plaster och plastliknande material som vi gjorde på uppdrag av bioinnovation. Och de vill ju liksom supporta forskning. De vill upptäcka vad det behövs och sen så vill de supporta det. Det är det som är syftet med själva den här kartläggningen. Och det uppdraget som vi gjorde då, det innefattade en kartläggning av förekommande definitioner.
standarder, regleringar samt intressentdialoger för att identifiera utvecklingsbehov inom branschen. Och arbetet skulle summeras med slutsatser och rekommendationer. Och det var jag och två kollegor från konsultföretaget Trossa som gjorde det här. Och vi jobbar alla med hållbarhetsfrågor ur olika aspekter. Och själv är jag organisk kemist i grunden. Och har många år i läkemedelsindustrin med mig i bagaget innan jag började arbeta som kemikalie- och miljökonsult. Och det här gjorde vi i våras. Och i samband med det så var vi i kontakt med flera av er som är medlemmar i Nordisk Bioplastförening. Och det var väldigt mycket information som skulle sammanställas. Och nu har jag 20 minuter på mig, så jag ber om ursäkt för att vissa bilder kanske är lite späckade. Men så kan det bli. Vi ska börja med lite definitioner, vilket var en del av uppdraget. Och det finns en del olika att hålla isär. Det här schemat, det har man använt. Det används i många plastrapporter för att definiera olika former av bioplast i relation till vanlig plast. Här nere i hörnet så har vi flera sådana här vanliga fossilvolymplasterna då. De är fossilbaserade och de är inte bionedbrytbara. Sen har vi sådana här som är de ser ut som de är inte bionedbrytbara, men de är biobaserade. Och till exempel polyetylen kan man ju göra både från fossila material och från biobaserade material. Men sen har vi de här som man generellt sett gör från biobaserade material. PA11 och PTT och PEF och sådär. Sen har vi i den här kvartilen så har vi sådana som är fossilt baserade men bionedbrytbara till olika grader i naturen då. Och sen till sist så har vi det som huvuddelen av det här uppdraget skulle handla om. Det är då de biobaserade och bionedbrytbara materialen. Och det är liksom en kombination här. Och till bioplaster så räknar man ju både de som är biobaserade och bionedbrytbara, fast inte både och också. Ja, men vad är det då de här materialen består av, de här biobaserade och bionedbrytbara materialen? Det finns väldigt många som är biobaserade polyestrar, och esterbindningar, de kan man då bryta ner oftast. Det finns oftast enzymatiska mekanismer för att bryta ner estrar i naturen. Mikroorganismer kan ju ofta göra det här. Om de inte är för klumpiga, om de är liksom lite utsträckta så här, så kan man göra det. Men sen de andra typerna av plastmaterial då, det är sådana som är cellulosa-baserade eller stärkelsebaserade. Det är liksom cellulosa-acetat kanske. Man har cellulosa mässat på lite extra grupper här. Cellofan är regenererad cellulosa. Och sen kan man ha sån här termoplastisk stärkelse till exempel. Som man har gjort till plastliknande material. Så det är viktigt att särskilja på de här. Och vilken del av plast, av vilken sektor man egentligen har sina material i. Tänker jag. Åtminstone för konsumenternas skull så är det viktigt att förstå att allting inte är bionedbrytbart. Sen är det så att i väldigt många plastrapporter så florerar det en mängd olika uttryck och begrepp som beskriver olika former av nedbrytning och vad som bildas i den här processen. Och de här begreppen, de finns inte beskrivna på samma ställe. Och det är ganska otydligt hur de egentligen förhåller sig till varandra. Så här gjorde vi ett försök att sammanställa de här begreppen på ett överskådligt sätt. Och det första som sker vid nedbrytning, det är ju att en fragmentering helt enkelt. Så att det blir plastbitar i varierande storlek. Och det optimala skulle ju vara om de här plastbitarna genomgick den process som kallas för mineralisering. För då blir det liksom bara enkla små molekyler av det hela. Till minsta möjliga liksom beståndsdelar. Men så blir det tyvärr inte speciellt ofta i naturen av våra plaster. Det som sker i verkligheten, det är en kombination av processer. Där det är dels nedbrytning som beror på utan mikroorganismer.
Och den kallas då för desintegrering. Och sen har vi då även nedbrytning med hjälp av mikroorganismer som kallas bionedbrytning. Och när desintegreringen, den påverkas av miljöfaktorer som värme, syre i luften, solens UV-ljus, vatten vid olika pH till exempel. Och de här parametrarna, de leder då till det som kallas för kemisk nedbrytning av olika varianter. Och de här materialen som hydrolyseras, de ger då med tiden relativt problem. De material som kan hydrolyseras, de här som är vatten, som kan klyvas med vatten, det är också en kemisk nedbrytning. Det är liksom, det är ganska problemfritt liksom. Det är ganska, det är lugnt, det är grönt, det är fint, tycker vi. Men de flesta vanliga plastmaterial, det blir problem. Det blir mikroplaster när de bryts ner. Och det är i det här fallet då egentligen som de bionedbrytbara materialen är intressanta ur plastperspektiv. För sådana här små plastpartiklar då som hamnar i miljön, de skulle ju då, om det fanns, om de bröts, ja, fungerade i bionedbrytning så att säga, då skulle de ju, ja, försvinna. Mikroplasterna skulle försvinna. Då när det blir små plastpartiklar, vilket ju också kommer ske med de här plasterna, då kommer mikroorganismerna, de kan agera både i toxisk miljö, så heter det aerob nedbrytning, men de kan agera även i anaerob miljö som heter anoxisk, eller anaerob nedbrytning fast anoxisk miljö. Och de här uppstyrda varianterna av de här processerna, det kallar man ju för kompostering eller rötning. Rötning eller kompostering finns det ju flera varianter av, som vi vet, industriell kompostering, hemkompostering, trädgårdskompostering. Men alla de här bioprocesserna, hoppsan, det blir för mycket, de resulterar då i små molekyler och olika former av biomassa, till exempel mull eller kompost eller biogödsel kan det vara, till exempel. Och vissa av de här processerna så har vi satt etiketter på med tillhörande kriterier för att vi ska bedöma hur väl de fungerar. Och då kan man till exempel kalla nedbrytbar, bionedbrytbar eller komposterbar eller hydrolyserbar, nedbrytbar i vatten, också nedbrytbar. Det finns olika benämningar för det här. Men egentligen så kan man då fundera på var bland alla dessa omständigheter finns de naturliga miljöerna som plasterna ska hamna i. De kommer ju kanske inte hamna i en väl designad, ja, också nedbrytbar miljö eller vad det nu kan vara. Inte ens en väldesignad kompost kanske. Vidare då om definitionerna så skulle vi då också titta på standarder. Men i de här standarderna så hänvisas det till olika miljöer där de olika materialen kan brytas ner. Och den här bilden då, den ska illustrera hur betingelserna i olika sådana här miljöer kan variera. Och då kan man se här att i öppna naturliga miljöer, det finns det ju såklart, och det är där antagligen våra folks saker och ting som slängs i miljön, de kommer kanske hamna i havet, de kanske hamnar i en sjö eller de kanske hamnar i mark och jordbruksmark. Och då kan man ju se här att liksom havsvatten, temperaturen är sällan över 30 grader till exempel. pH är ganska så samma liksom. Sötvatten i små kärnor och sådär, där kan det pH skilja lite mer, men temperaturen är lägre. I mark och jordbruksmark så kan vi ha stora pH-skillnader, men det är ju fortfarande ganska lite vatten. Liksom. Ganska, ja. Det är inte så här varmt och gosigt som i en kompost kanske. Sen så har vi någonting som vi kallar för naturliga miljöer som är påverkade av människor. Och hit hör då avloppsslam till exempel. Och jordbruksmark. Alla kom fel här. Den skulle komma nu. Mark är ju naturligt, men jordbruksmark är inte så naturligt egentligen. Sen har vi konstgjorda miljöer. Som anläggningar för rötning och industriell kompostering. Men man räknar faktiskt även sådana saker som hemkompost och trädgårdskompost som konstgjorda miljöer.
Och det här är lite viktigt att ha alla de här begreppen i åtanke, för att när man sen ska testa hur väl bionedbrytbart ett material är. Nu var det Bo som sa att det här kanske inte ens är aktuellt framöver, men det kanske visar sig att man inser att man har fel. I vissa sammanhang så kanske det är väldigt bra trots allt, och då behöver vi förstå det här. Så då skulle vi alltså kartlägga de standarder som finns för att definiera de här hur väl nedbrytbara olika plaster är. Och vi identifierade 37 stycken olika standarder. Och de här kan då till viss del grupperas enligt de här tre miljötyperna som jag sa här. Öppna naturliga miljöer påverkade av människan och konstgjorda miljöer. Och för öppna naturliga miljöer så gäller de befintliga standarderna enbart vissa havsvattenmiljöer. Och sötvatten, det har man inkluderat i standarden för avloppsvatten. Och för nedbrytning av naturlig mark så finns det ingenting överhuvudtaget. För de här naturliga miljöerna som påverkar människan så finns det standarder för avloppsslam och jordbruksfilm. Men de här förutsättningarna kan ju inte jämställas med hur det ser ut i en sötvattenmiljö som en sjö eller i andra jordbruksrelaterade miljöer. Alltså jordbruksavloppsslam och en sjö, det är inte riktigt samma sak, kan man säga. Och sen så har vi då för de här konstgjorda miljöerna. Då gäller ju standarderna framförallt industriell kompost. Och för hemkompost, då hänvisar man till samma standard fast i lägre temperatur och längre tid. Och för rötning, den metoden som vi då i Sverige faktiskt använder för att ta hand om insamlat matavfall, där finns det ingen standard alls. Så var det med det. Sen finns det då, till de här standarderna så finns det flera certifieringar som är kopplade till standarderna. Och på området bionedbrytbarhet så har TÜV Austria tagit fram flera olika certifieringar. De här ska då garantera nedbrytbarhet i en viss miljö och inkludera parametrar som temperatur och tidsspann. Men som sagt, som synes här då, så är ju inte de specificerade omständigheterna som ni ser här, de är ju inte riktigt kopplade till hur det ser ut i verkligheten. Havsvatten, 30 grader. Jag vet inte riktigt om ni har badat i havsvatten som är 30 grader speciellt ofta. Det tror inte jag händer så jätteofta. Svensk havsvatten är ju i alla fall aldrig 30 grader. Så att, ja, det är ändå värt att ha det i åtanke. Så många av de här metoderna är inte liksom egentligen tillämpliga i verkligheten, kan man säga. Men det finns ändå vissa certifieringar och man kan ju hänvisa till dem och ändå säga att materialen bör vara mer eller mindre bionedbrytbara. Under olika omständigheter. Och sen så skulle vi även kartlägga regleringar, ramverk och policies som är relaterade till bionedbrytbara, biobaserade plastmaterial. Och var i lagstiftningen och politiska strategier finns dessa material då angivna? Och ja, när det gäller regleringar så har vi framförallt då avfallsdirektivet och avfallshierarkin att förhålla oss till. Och enligt avfallshierarkin så ska vi ju först och främst förebygga uppkomsten av avfall. Och det finns mål för materialåtervinning, exempelvis förpackningar. Men tillvaratagande av bionedbrytbara plaster kan ju på ett sätt räknas som materialåtervinning om man använder liksom det bionedbrytbara materialet till något användbart. Det bionedbrytbara, så att säga, det som har brutits ner. Sen har vi förpackningsdirektivet och där finns det då vissa innehållsbegränsningar som syftar till att undvika cirkulering av farliga ämnen, men det finns ju ingenting om bionedbrytbara plaster där. Och så finns det då SUP-direktivet som innehåller åtgärder för att minska den negativa påverkan av engångsartiklar av plast. Och det sätt som kraven är ställda på idag, det leder ju framförallt till att pappers- och träbaserade ersättningsprodukter och inte till
produkter av bionedbrytbar plast, så som kraven är formulerade just nu. Till de här direktiven så har vi då det europeiska ramverket som heter The Green Deal, eller den gröna given. Och det här, den inkluderar EUs cirkulära handlingsplan, EUs plastpolicy och plaststrategi. Och här är det mest fokus på återvinning och cirkularitet. Men i policyn så finns det uttryck som tyder på både en önskan om biobaserade råvaror och bionedbrytbara material. Men det är inte så, står inte så mycket om det. Och i Sveriges handlingsplan för plast så finns det 4 fokusområden. Och inte i något av dessa har bionedbrytbar plast någon självklar plats. Men här menar man att bionedbrytbar plast faktiskt är ett problem. Dels på grund av sämre materialåtervinning och dels på grund av att den skulle öka nedskräpningen, tror man. Så det var det om vår kartläggning. Men sen skulle vi då göra en intressant dialog. Och med oss in i denna så hade vi den här kartläggningen av definitioner, standarder och regleringar. Och nu ville vi ju egentligen förstå hur aktörer från industrin och branschorganisationer, återvinningsverksamhet, standardiseringsinstitut, forskare och myndigheter såg på de här förutsättningarna kopplade till området. Och vi samlade in svar från dem genom intervjuer, enkäter och slutligen ett digitalt rundabordssamtal med flera aktörer. Och utifrån den här intressentdialogen och kartläggningen så har vi ändå dragit följande slutsatser. Och det behövs en ökad samsyn. Det behövs fler forum för aktörer i branschen att mötas och ventilera frågor där samsyn saknas. Därför att det är uppenbart att myndigheter och många i industrin tycker helt olika. De har helt olika uppfattning om vad som sker med materialen och hur de egentligen bryts ner och vad som blir kvar och sådana saker. Och där har ju industrin många gånger gjort tester som kanske inte alls har framgått, eller ja, det är många missförstånd helt enkelt, kan man säga, bland de olika intressenterna. Sen så har vi då kring återvinning, så är dagens infrastruktur kring återvinning inte designen för att ta hand om biobrytbara plaster, och det är ju kanske en strategi man har valt i Sverige, jag vet inte, men just nu så är det i alla fall så i Sverige att man har inte någon infrastruktur för detta. Och när det gäller lagstiftningen så är det väl så att dagens lagstiftning uppfattas leda till problem för många innovativa lösningar. Där egentligen så fort man har gjort en kemisk modifiering av ett naturligt polymer så räknas det som plast enligt substitutivet till exempel. Sen så har vi då den här angående kommunikation till konsumenter, och där är det väl att det är viktigt att kommunicera tidsaspekten och till vilken grad nedbrytning sker. Och det görs inte alltid till konsumenter, utan de kanske tror att någonting som är bionedbrytbart kan slängas i miljön, att det bryts ner som ett äppelskal liksom. Men det, så snabbt går det ju inte. Och det behövs också tydligare kriterier kring bionedbrytbarhet för att kunna bestämma i vilka applikationer som det faktiskt passar att ha dessa material, som ju kan vara jättebra. Nu måste jag ju sluta här. Så det här är sen vad bioinnovation ska göra. De ska helt enkelt göra utlysningar, kunskapslyft, skapa mötesplatser och skapa förutsättningar för samverkan. Det är liksom det som de tycker är deras roll i det hela. Så, det var tack för mig och från oss på Trossa. Tack ska du ha, Johanna. Jättebra. Intressant. Du, innan vi går vidare så måste jag bara be att få rätta mig själv. Jag håller på att svamla om nedbrytbar flaska och PHD. Jag menar självfallet PHA. Jag vet inte. Det är svårt med alfabetet. Jag är nog lite dyslektiker kanske. Jag vet inte. Det blir en bokstav fel, men det är PHA. Det är alltså tillverkas en flaska nu i USA som är helt nedbrytbar. Försvinner helt i vatten till exempel, även förslutningen. Och det är ett sånt material som tillverkas av bakterier faktiskt. Det är en polyester som tillverkas av bakterier. Precis.
Ja, så att det är intressant, och det intressanta är att det är en vattenflaska som bryts ner i vatten. Så det, ja, det känns spännande faktiskt. Jag håller med, undrar hur de har gjort. Vi får se. Men de har i alla fall rättat det. Jag ber om ursäkt, det lät ju väldigt okunnigt. Jag vet inte vad jag fick det. Plastnamnen kan man blanda ihop. Ja. Vi har inte så jättemånga frågor, men dels har vi ett konstaterande eller vad här, det som säger att certifiering för bionedbrytbar, det vill säga industriell kompost, finns på RISE i Borås, sägs det här. Och då har jag sagt det. Certifiering för bionedbrytning, industriell kompost, finns på RISE i Borås. Hade jag inte tagit med den? Nej, okej. Det här kanske jag hade missat. Ja. RISE är jäkligt dyra. Okej. Överlag så brukar de vara väldigt dyra. Ja, men jag hade inte hittat den. Det hade vi inte sett. Okej. Okay. Nu har vi sagt det i alla fall. En annan sak, en fråga här. Det här blir lite osäker själv. Var hamnar plaster som säljs med massbalanserad metod? Vi kan köpa POM, det är väl acetalplast, va? Som biometanol, som har biometanol som motsvarar en andel. Nu hoppade lite som... Nu kommer in så mycket frågor plötsligt som vi hoppar den bort. Som motsvarar den andel vi betalar för. Är det en bioplast? Är frågan här. POM är inte en bioplast. Nej, om den då är på massbalans. Alltså vi kör med massbalans. Där man räknas som bioplast då. Jag är inte riktigt säker på det. Alltså jag tror metanol görs ju generellt sett inte från något biologiskt. Överlag. För det kommer ju från formaldehyd. Ja. Och formaldehyd är inte något biologiskt. Den kan man inte framställa liksom från i biologiska processer, vad jag känner till i alla fall. Utan etanol kan man ju tillverka från bioprocesser på olika sätt. Men inte metanol. Metanol är ju giftigt för typ allt. Ja. Ja. Och sen här, det tror jag inte finns. Finns det någon information om hur mycket bioplaster som produceras i Sverige hittills? Finns det en verklig plan som förespår framtiden för bioplaster i steg? Alltså, vad jag vet så är det bioplaster i Sverige tillverkas det väl inte? Vi har ju ett företag som dyker upp här, Gaia, som tillverkar bioplaster till exempel. Men det är väl inte jättemånga som tillverkar bioplast råvaran i Sverige? Alltså, inte i Sverige, vad jag känner till. Och inte i världen heller. Alltså, det finns ju i världen, men det är otroligt liten andel av all plast som tillverkas som är bioplast. Just. Otroligt liten andel. Ja. Det är liksom jättelite, så att även om vi vill ha biobaserad plast kanske framförallt, så är det ju så att det finns ju inte så mycket råvaror att göra den biobaserade plasten av heller. Det är också en liten nackdel, men ja, där kan man ju trots allt, i plastmaterialet så behöver man ju inte använda skog, där kan man ju använda restprodukter från saker och ting, medan om man ska göra trä, någonting som är gjort av papper eller trä, då måste man ju trots allt använda schysstare trä, medan man till plast så antagligen biobaserad plast kan liksom skapa saker som biomassa. Och den kan ju vara lite mer skräpig, så att säga. Inte så användbar för oss i andra sammanhang. Ni nämnde att det saknas standard för nedbrytning för de avfallsströmmar som försvinner iväg som nedskräpning. Är det någon som jobbar med den frågan? Ja, alltså, ja, vad heter de? ISO. De tittar ju på det, men det är ju, det finns ju så mycket standarder som man vill få fram. Så det här som hamnar i sånt som hamnar i marken. De har flera grupper som arbetar med att ta fram nya standarder. Jag vet inte exakt vilka standarder de har tänkt sig att de ska ta fram nu. Och vilka som ligger först på tur, det vet jag faktiskt inte. Jag kan ju tycka att rötning borde vara en jätterelevant sak att fixa. Eftersom vi ska samla in allt vårt matavfall. Biogas. Jag tycker rötning är en bra process. Men framförallt så skulle det vara väldigt fint att veta vilka plaster som faktiskt bryts ner i rötningsprocessen. Det tycker jag skulle vara en viktig sak. Yeah. Och det finns ingenting på. Nej, en sista grej som jag tänkte på är, du sa här i EUs plastpolicy så pratar man mycket en hel del om bionedbrytbarhet då. Samtidigt så råser det signaler här som säger att man inte vill ha det här, om vi nu ska tro på den här läckta informationen. Ja, nej, men det står mest om återvinning och väldigt lite om bionedbrytbarhet. Det finns en liten touch av att man efterfrågar det, men det finns inte med liksom speciellt mycket. Det är väldigt lite av det faktiskt. Det är väldigt lite. Okej, Johanna, det fanns kanske några frågor till, men jag tror vi måste gå vidare, annars kommer vi spräcka tidsschemat totalt. Så ja, tusen tack för att du ställde upp och pratade om det här. Så vi hörs. Tack så då. Nu ska vi gå till
någon som kan tänka sig använda bioplaster, och det är typiskt en varumärkesägare då, och en typisk varumärkesägare är Orkla, och en typisk representant för Orkla är Elna Hallgård, som har som syns allt som oftast nu för tiden, och annat. En del av er som lyssnar nu kanske såg henne på Scanpack, jag vet inte, men Elna kommer i alla fall att prata lite grann om bioplast i livsmedelsförpackningar, en del av en hållbar plastanvändning är rubriken, och jag tycker inte jag behöver säga mer, utan du kör igång Elna och berättar lite grann för oss. Ja, men tack så mycket, Bo. Som precis hörde här, så heter jag Elna Hallgård och jag jobbar på Orkla Foods Sverige. Och vi jobbar ju med att producera olika typer av livsmedel och livsmedelsprodukter som vi förpackar på diverse olika sätt egentligen. Och vi producerar dem ofta då i våra fabriker som finns på olika orter här i Sverige. Och jag jobbar här som ansvarig för vår förpackningsutveckling. Och jag har tänkt att berätta lite för er hur vi tänker kring bioplast och biobaserade förpackningar och hur vi jobbar kring det hos oss. Så vi kan väl börja med den första bilden då, kopplat till vad vi baserar vårt hållbarhetsarbete på. Och vi har som grund där vi jobbar med FNs globala mål för en hållbar utveckling, och utifrån dem så har vi då identifierat 9 stycken där vi ser att vi gör den största skillnaden och där vi har störst möjlighet att påverka och som påverkar, som vi kan jobba med allra mest. Och hållbarhet står högt på agendan och vi jobbar med det på flera olika håll inom i bolaget. Och vi har också en strategi för det kopplat till hur vi ska jobba fram till 2025 som ni ser här på nästa bild. Hoppas jag. Ja. Vi har delat upp vårt hållbarhetsarbete i 5 olika ben så att säga. Ett som jobbar med miljö. Där vi jobbar mycket med klimatpåverkan, biologisk mångfald, både i våra fabriker och hur vi ska minska klimatpåverkan, men också utifrån våra producentled. Vi jobbar med hållbar inköp, och här i den delen så ingår också det hur vi jobbar med förpackningar. Och jag kommer tillbaka till dem. Och förutom de här 2 så har vi då där vi jobbar med hälsa och nutrition, vilket är en naturlig del när man jobbar med mat. Och såklart att produkterna ska vara säkra och uppfylla alla lagkrav. Och såklart också då mänskliga rättigheter och människor och sociala frågor. Men om vi då tittar lite närmare på just hur vi jobbar med förpackningar, så har vi mål kopplat till det här då som är inringat i rött. Att vi ska ha alla våra förpackningar ska vara återvinningsbara, möjliga att materialåtervinningsbara till 2025. Och det jobbar vi mycket med. Som vi har packat våra förpackningar i alla typer av förpackningsmaterial, glas, metall, plast och kartong och så vidare. Och när det gäller materialåtervinningsbarheten så är det ju framförallt inom plastområdet som det är den stora utmaningen. Vi vill också att våra förpackningar ska vara använda av återvunnet eller förnybart material. Och framförallt när det kommer till plast så har vi en ambition att vi ska gå över till minst 50% ska vara av återvunnet eller förnybart material. Så vi jobbar med båda de möjligheterna då. Och då kan vi ta nästa bild. Du kan klicka fram en till, tror jag. Jag har lite hjälp här med bilderna. Så. Denna bilden är ju samma bild som egentligen vi precis då som Johanna visade. Så jag tänkte att jag skulle gå igenom lite exakt vad som finns i vardera ruta. Men det jag vill peka på här är vilken typ av bioplast som vi har valt att fokusera på. Och det är nämligen de plaster som också finns i fossil variant, till exempel PE. Oj, nu gick det för snabbt. Ja, tillbaka igen. Det är de som finns även i fossil variant, till exempel polyeten eller propylen. Och de har vi valt att använda då i en biobaserad form istället. Och varför vi har valt att jobba med de plasterna som är i den högra övre rutan är ju framförallt eftersom vi såg på den förra bilden att vi har mål även på återvinningsbarhet.
Och så som vi har det idag så har vi inte riktigt den infrastrukturen på plats och konsumenten är inte heller där som gör att det finns, går att få till en riktigt bra materialåtervinning på de andra plasterna. En annan orsak är också att när man ska göra förändringar i förpackningen och vilken typ av plast man använder så kräver det väldigt mycket tester och provkörningar och ställa om vår produktion för att gå från en plast till en annan, och ibland är det väldigt stora investeringar. Så det gör att den här förflyttningen tar också tid. Och en annan tredje orsak är också att många av våra produkter har väldigt lång hållbarhet och väldigt höga krav på hur de är packade. Så det gör att det är den plasten som är den bästa lämpade för oss. Så det är alltså inom den rutan då, eller det segmentet som vi jobbar framförallt. Då kan vi ta nästa bild. Och då tänkte jag ge er fyra exempel på hur vi har jobbat med biobaserade plaster i vårt sortiment hittills. Först är det kopplat till våra Anamma-produkter och sen är det till våra färdigrätter för Felix Anamma. Hur vi har jobbat inom Frankfurt-varumärket och nu då senast hur vi har gått över till bio-PP i våra dressingflaskor. Så då kan vi ta nästa bild och börja med Anamma då. Vi tog över Anamma varumärket 2017, och det är ett varumärke som har veganska produkter som är producerade i Eslöv och har ett stort hållbarhetsfokus. Och i samband med att vi 2018 skulle göra om det här sortimentet, både titta på en förbättrad produkten, lite bättre kryddning, lite bättre konsistens, göra en förbättrad design på förpackningen och så vidare, så ville vi också göra förpackningen lite bättre. Och då valde vi att gå över och använda bioplast, bio-PE i dessa plastpåsar. Och då samtidigt så gjorde vi en uppdaterad design. Och där vi verkligen trycker på detta på förpackningen då, att vi har gått över till biobaserad plast. Nästa bild. Så vi valde att då använda bioplast av sockerrör. Och där vi har bytt ut 65% av plasten då mot biobaserad plast från sockerrör. Nu är detta ett laminat, och ni som jobbar med återvinning vet att det inte är riktigt lämpat för just materialåtervinning. Så här håller vi just nu på att titta på nästa generations plastförpackning. Eftersom det är också något som kännetecknar här att det händer så mycket hela tiden. Så att den lösningen som var väldigt bra och framöver när vi kom med detta 2018 behöver ni förnyas och hitta en ännu bättre lösning. Och då kan vi gå över till nästa exempel som är kopplat till våra Felix färdigrätter, Felix och Paulins färdigrätter som vi tillverkar och fyller i Eslöv. Här hade vi vid det här projektets början tre olika snarlika förpackningar. Och de var svarta, och svart plast är inte möjligt att återvinna. Så det ville vi få bukt med. Vi hade också tre väldigt snarlika varianter, vilket gjorde att det blev väldigt komplicerat att producera, mycket omställningstider, och de strulade en hel del på linjen. Och också att de var inte helt optimalt anpassade för att stå i butiken. Då kan vi klicka fram till nästa ruta. Och då gjorde vi ett projekt där vi försökte förändra och förbättra alla de här tre parametrarna på en gång. Och vi bytte en leverantör, så vi jobbade med en ny leverantör. Vi kunde minska mängden material, så det var lite mindre plast. Och därmed också få ner kostnaden något. Och en del av den besparingen så använde vi då till att istället använda 100% biobaserad PP i detta fallet. På detta sättet så fick vi den då både möjlighet att materialåtervinna och biobaserad, och vi minskade mängden plast totalt som gick åt. Och på detta sättet så kunde vi då minska klimatpåverkan. Och på köpet så gick vi från tre format till två, som både var bättre anpassat för produktionen och för hyllan. Och vad jag vill då, varför jag tycker om att ta upp detta exemplet är på nästa bild. Att ibland är det en uppfattning att det här kostar pengar och att det är dyrt. Men på nästa bild så ser vi att det behöver ju faktiskt inte vara fallet. Du tar fram en bild. För i och med att vi gjorde detta i kombination med andra saker, så fick vi först och främst en stor miljö
besparing att vi gjorde de här biobaserade och att de gick åt materialåtervinna. Vi drog ju samtidigt ner på mängden plast vi använde totalt sett. Plus att vi fick en mer effektiv produktion, vilket gjorde att vi kunde göra en ganska stor besparing på detta, så att det kostade mindre pengar istället för mer. Och också, vi vet ju att konsumenterna verkligen uppskattar och vill göra hållbara val. Så därför är det också ett väldigt viktigt initiativ och projekt för att bygga varumärket framåt och stärka vårt varumärke. Och det tredje exempel som jag tänkte visa här är kopplat till våra Frankfull-produkter. Som kommer på nästa bild. Frankfull är ett nytt varumärke som vi lanserade 2019. Och det är inom framförallt tacos-kategorin. Och här är detta ett varumärke som riktar sig mot millennials. Och som konsumenter som, där vi har verkligen försökt lyfta ut och göra så klimatsmart som möjligt. Och då jobbar vi med alla parametrar, både förpackningar, produkt. Och göra dem så klimatsmarta som möjligt. Det kan handla om var vi tar produkterna, var råvarorna kommer ifrån, hur de transporteras. Att det ska gå lätt att få minska matsvinn, att vi kanske ska använda en svinnprodukt och så vidare. Så på olika sätt som är unik för varje produkt försöker vi jobba med att minska klimatpåverkan. Och då har vi också jobbat med detta här. Det är inte bara plast vi har förpackat i, utan det är både glas och papper och metall som vi har använt. Men på alla parametrar så har vi försökt jobba med förpackningen. Och på nästa bild så ser vi här att vi har på de lösningar som innehåller plast, som är de två nedersta, så har vi valt en plastpåse där vi jobbar med 59% har vi kunnat byta ut i grön PE som kommer från sockerhör i det fallet. Och också kopplat till den papperspåse som vi har till kryddmixen har vi valt att ha grön PE på insidan för att kunna svetsa ihop pappret. Man kan fråga sig här kanske varför vi inte har valt 100% grön PE, men det är för att vi behöver olika typer av kvalitet på plasten och att vi kunde vara både då i den här mängden. Och så har vi det sista exemplet som är kopplat till våra dressingflaskor som är det som kom senast här, och det kom här nu i början av året. Här har vi valt att byta ut 80% av den plasten som vi har i ut mot biobaserad PP. Och det är också gjort via den här principen som är massbalans. Det vill säga att när vår leverantör har bytt ut motsvarande mängd fossil råvara mot biobaserad råvara då, som kommer från vegetabilisk olja in i sin produktion. Och det är den då som vi köper, och den är då certifierad via något som heter ISCC som då säkrar att vi verkligen får det vi betalar för och att den är framtagen på ett ansvarsfullt sätt. Och denna blev vi också belönade med här på Scanpack just av Pack North Award och fick deras specialpris då kopplat till bioplast, vilket vi såklart är jätteglada för. Och det hjälper också till att sprida och visa att vi och många andra håller på att gå över till olika typer av biobaserad plast och få mer uppmärksamhet kring det. Och den sista bilden här är väl lite grann vad jag vill ha sagt med detta är att det kan vara en bra idé kanske ibland att man kombinerar det här med att införa bioplast med andra typer av projekt. Just då, om man inser att det är en kostnad med det, så kan man väga den mot någon besparing med andra änden eller samtidigt göra någon andra förbättringar. Vi märker också när vi pratar med konsumenterna och i vår marknadsföring att det är viktigt att kommunicera kring detta i ett öppet och transparent sätt. Det är många frågor och vi ser också att det är viktigt att man är tydlig med vad man gör. Och också som jag tror är att man ibland kanske man inte kan få komma hela vägen fram på en gång, utan man måste ta det i flera olika steg. Att man kanske inte hittar den ultimata lösningen som löser allt på första försöket, men man kan gå i rätt riktning i alla fall. Och som sista bild har jag den här där jag vill bara visa att detta är bara början. Vi är på en resa här och detta är några av de exempel där vi har bytt ut fossil plast mot biobaserad. Och vi har ju flera i plan som kommer komma här både i år och nästa år. Så vi ser det som en successiv resa mot att byta mot fossilfria plaster. Ja, det var det sista tror jag. Tack ska du ha, Elna. Intressant som vanligt. Det har kommit några frågor. Jag måste bara höra först.
Det här jag nämnde inledningsvis, jag förmodar att ni också följer Packaging and Packaging Waste Directive. Om man nu sätter någon slags bromskloss för bioplaster inom EU, hur skulle det påverka era tankar här? Ja, men såklart, som vi har valt att lägga upp det hittills i alla fall, är att vi har valt på de lösningar som både går att materialåtervinna och är biobaserade. Så vi har valt än så länge att vi inte tittar på de andra rutorna så att säga, i den bilden. Men jag tror att jag är inte insatt i detalj hur det kommer att se ut, men såklart finns det, om det vad ska man säga, stoppas eller förhindras, så är det inte bra att den utvecklingen förhindras liksom. Nej. Ska vi se här. Nya frågor. Ja, det var någon från Norge som saknar bio-PP, men det har kommit lite tips till den personen här, så den behöver vi kanske inte ta, var man kunde hitta bio-PP någonstans. Så det är någon som kommenterar att bioplast innebär att plasten är helt eller delvis producerad som biomassa, det vill säga biokol. Att använda massbalans och därefter kalla en bioplast är en ren bluff. Hör inte hemma här. Bara biokol kan kallas biobaserat. Det var hårda ord. Vad säger du? Ja, men alltså jag håller inte riktigt med, för att när vi jobbar med den råvaran som går in till våra leverantörer och kommer ifrån en biobaserad källa, det kan ju vara antingen vara rapsolja, vi har, kan vara tallolja eller träolja, det kan vara avfallsströmmar från annan vegetabilisk olja eller även animaliskt då. Så att jag tycker visst att den kommer från en biobaserad källa. Sen så är det klart att vi på sikt så vill man ju gå över helt, att det ska komma liksom, att verkligen den biobaserade plasten vi har, att den kommer hela vägen och inte bara är massbalansproducerad. Men som en start för att driva den utvecklingen framåt, så tycker jag nu det ändå. Sista fråga från mig här. Ni kommunicerar ut det här mot konsument, men de kanske inte riktigt förstår. Du var inne på det, man måste vara transparent och förklara, men vad biomaterial egentligen innebär. Men känner ni att ni når fram? Ja, både och. Alltså det här med transparensen är också viktigt kopplat till att vi är väldigt öppna och transparenta, att vi använder massbalans. Vi försöker förklara precis vad det är och inte låta det verka mer än vad det faktiskt är. Så att vi vill inte heller lura sig, utan vi vill verkligen vara öppna med att här jobbar vi och ja, det är det här vi står för. Sen är det klart att konsumenterna idag får mycket information till sig, så att det är kanske inte alla som snappar upp på det och precis alla delar. Ni får inte den reaktionen som många är rädda för, även politiker, att bara för det heter bio så tror konsumenterna att det kan bra, då kan vi slänga den var som helst i naturen. Nej, det har vi inte fått upplevt än så länge i alla fall. Ja, men det är skönt, det är bra. Sista frågan. Kan PE-belagd papper som i Frankfurt återvinnas till nya material för matförpackningar? Den som vi har där, den går som återvinns som papper. Så pappersdelen kan återvinnas, ja. Men plastdelen då, som är en mindre del, som är som för att kunna svetsa ihop pappret, görs det, inte det idag i den återvinningsprocess som finns för pappret. Men vi vill ju ändå, vi var ju tvungna att ha någon plast på insidan, och då vill vi välja den här biobaserade utifrån att den har en mindre klimatpåverkan än fossil plast. Okej, Elna. Tusen tack för idag. Vi får nog anledning att återkomma till dig och till Orkla. Det hoppas jag. Då ska vi fortsätta med programmet här, och vi går vidare till ett Helsingborgsbaserat företag som heter Gaia Biomaterials. Och det är ett innovativt, jag hoppas säga ett litet innovativt, men det är fel ord. Det är ett bra, stort, innovativt företag som jobbar med bioplaster. Har gjort i många år och har väldigt intressant teknik. De säljer ett material som heter biodolomer. Och nu har man lyckats vidareutveckla det här materialet så att den även klarar mikrovågsugn och hemkompost. Och vi ska lyssna till Konrad Rosén som är forskning- och utvecklingschef. Och han kommer att berätta mer om det här under knappa 10 minuter eller 10 minuter här. Så varsågod Konrad, jag ska inte ta mer av din tid. Kör! Tack så mycket. Idag ska jag berätta om ett biocompound som vi gör här i Helsingborg som är anpassat just för mikrovågsugn och hemkompost. Först så ska jag ta lite grann om Gaia Biomaterials. Vi är här i Helsingborg, vi har varit här i ungefär i nuvarande form under 7 års tid. Och vi har ju då ägget
som fokus. Kalciumkarbonaten är en av våra viktigaste beståndsdelar i vårt material. Och ägget är någonting som jag håller varmt om hjärtat och som jag dagligen går och funderar på hur vi ska kunna återskapa ett av naturens främsta förpackningsmaterial. Och det är ett etos som går igenom mitt dagliga arbete. Vad har vi för insatsvaror idag? Vi arbetar då med kalciumkarbonaten. Vi arbetar med PLA, PBAT och vegetabilisk olja. Vad gör vi? Jo, vi tar de här insatsvarorna, blandar dem med vår teknik som gör då att vi får ut ett väldigt trevligt material då, som vi har kallat för biodolomer. Det går genom en extruder som vi kan säga. Vad är själva grunden? Om ni tittar lite längre ner så ser ni att där är en PLA 100% och så är det en PBAT 100%. Och jag vill bara illustrera för er att här har ni en 100% PLA, den är väldigt styv. Och här har ni 100% PBAT och den är väldigt flexibel. Jag brukar visa det här för att det är rätt så enkelt att illustrera hur de här olika polymerna som vi använder, deras naturliga egenskaper. Så där ser ni ungefär hur de här beter sig. Från att vara styvt till att vara flexibelt. Därtill så har vi då mineralblandning och vegetabilisk olja för att smörja materialet. Det är vår patenterade teknologi. Vi har ju sett den här snurran idag. Både Johanna och Elna har visat den här. Var ligger biodolomer? Ja, vi ligger någonstans här. Vi ligger ju i det bionedbrytbara. Alla våra material är bionedbrytbara. Däremot så använder vi en del som till exempel PBAT:en och PBS:en som vi också använder. Den är fossil. Sen för att försvåra kan man säga att det finns även biobaserade. Framförallt PBS har hög andel biobaserat och PBAT har en som är delvis ungefär 40% biobaserad som vi också kan använda. Men ungefär det spannet ligger. Vi tillverkar då bidrar med F, T och I och det är för filmblåsning, termoformning och formsprutning. Det är våra olika kvaliteter, grundkvaliteter. Vi har även då certifikat för hemkompostering upp till 70 my för flexibelt, upp till 1 mm för industriell kompostering. Och men nya produktionslinjer ger nya möjligheter. Vi har investerat i en ny produktionslinje som gör att vi har kunnat öka andelen mineralfyllnad. Jag pratade i början om det här att vi drivs av att komma så nära ägget som möjligt. Och i den här drivkraften så vill vi trycka upp och använda så mycket mineral som möjligt. Här i den här anläggningen som vi har i Helsingborg så kan vi även köra hygroskopiska material. Som TPS och cellulosa och annat som är rätt så svårkörd om du inte har en maskin som kan driva ut fukten och sen så effektivt torka kompounden. Här har min kollega Sveta som är mycket nöjd. Han kör 600 kilo i timmen i den här maskinen. Så det är en rätt så stor pjäs ändå. Vad har vi då gjort för att skapa det här compoundet för som klarar mikrovågsugn och hemkompost? Ja, vi har tagit bort PLA. När man blandar PLA och PBAT så gör det också att du får inte en 100% kristallisering av PLA. Och det gör det att du tappar de här egenskaperna att den helt enkelt den mjuknar väldigt fort när du gör ett compound. Med de här två ingredienserna. Så därför tog vi bort PLA för att vi inte vill att det ska mjukna för tidigt i 60. Redan, det kan mjukna redan vid 50, men 60-70 grader där någonstans går maxen när man får och gör de här olika kompounden. Så tog vi bort det. Sen så flämt säger ni, va? Tog ni bort kalciumkarbonaten? Det är ju, ni älskar ju kalciumkarbonat på Gaia. Ja, det gör vi. Men just i den här kompounden var vi tvungna att byta ut och istället använda talk. Också, det finns många fina företag här i Skåne som har använt till exempel PP och hög mineralfyllnad
under flera decennier. Så det här är inget nytt. Men det är nytt att använda en komposterbar polymer tillsammans då med en hög mineralfyllnad. Och då krävs det också en speciell teknik just på extruden för att klara av detta. Det har vi här i Helsingborg. Ja, vad har vi då lyckats åstadkomma? Ja, vi har ju då tagit fram ett compound som man då kan göra till en livsmedelsförpackning. Då som klarar hemkompostering upp till 500 my. Den är då mikrovågsugnssäker, den är godkänd för livsmedelskontakt. Jag går in på lite mer, där finns begränsningar. Låg miljöpåverkan, vi har sett i de LCA-studier vi har gjort genom åren att ju högre andel mineralfyllnad vi kan ha i materialet, desto lägre miljöpåverkan. I alla fall ur en LCA-perspektiv får vi. Att vi har hög mineralfyllnad också i det här materialet, det ger en förmånlig prisbild. Alltså det är svårt att hitta något annat som klarar av både hemkompost och mikrovåg som säkert. Det är svårt att hitta andra alternativ. Men det här ger också en förmånlig prisbild. Mm. Utmaningar, ja det är ju alltid utmaningar. Och jag skulle säkert kunna göra en längre lista på ett sätt. Jag skulle säga dels sura livsmedel. Jag tror säkert en del sitter där ute. Ja, men ni bytte ju ut kalciumkarbonaten. Ja, men där är ändå problem för sura livsmedel under 4,5 i pH. Där har vi problem. Djupdragningen är också ett problem kan man säga. Det här, vi kan ungefär 3-4 cm där någonstans går gränsen. Om man jämför då till exempel med vår standardbiodolomer T som man kan dra betydligt djupare. Sen så har vi ju nämnt det här, väldigt trevligt det här med Johanna och jag fick höra det här just med svårigheten att hitta återvinningsalternativ i Sverige. Jag tycker det är tråkigt att vi har så många fina material och som just klarar hemkompostering och ja, kompostering, både den industriella och hemkompostering, som inte får chansen att agera på den svenska marknaden. Där vill vi gärna se en förändring och jag uppmuntrar också just att hela näringskedjan får vara med, för att jag tror att vad det än EU säger så tror jag att de här materialen kommer att ha en plats, en stor plats framöver. Sen så skulle jag även, innan jag slutar, så skulle jag även vilja nämna ett projekt där vi kommer att ta vårt termoformmaterial ett steg vidare till, kallade 3.0. Där använder vi dels nya spännande additiv som gör att till exempel PLA kan göra en comeback i och med att man kan accelerera hydrolyseffekten i PLA vid lägre temperatur. Spännande. Där använder vi också matavfall som ett fyllnadsmedel. Så istället då för att krita över talg så kan man då använda matavfall. Häftigt, eller hur? Men det kommer senare, men jag vill gärna nämna det. Tack så mycket för mig och gå gärna in på vår hemsida. Kan ni läsa mer? Tack då. Okej, tack ska du ha, Konrad. Ska vi sluta dela den bilden kanske? Eller? Ja, just det. Så blir det lättare. Sådär. Nu så. Vill du sluta se mig också, Bosse? Eller du... Ja, det hade ju klart varit en fördel, men jag kan inte begära allt. Nej. Du, Konrad, vi har några frågor här. Ja. En fråga som dök upp här precis i slutet, du sa additiver och PLA. Jag kan inte fråga vad då för additiver, för det avslöjar du väl inte, men är de också biobaserade så att säga? Eller hur ja, det är de. Ja, det är de. Ja, det är de. Det är biobaserat. Okay. Det är det. Sen så det här är high tech, så att jag vi får under projektets gång utröna om det ens funkar. Det vet vi inte riktigt. Okej. Jag har en annan fråga här, den är på engelska. The calcium carbonate you use, is that only renewable resources? Yes, Bo. It is considered a renewable resource. Den är räknas som förnyelsebar.
För att det bildas hela tiden mer kalciumkarbonat runt jorden hela tiden. Det bildas betydligt mer än vad vi tar ut. Så därför räknas den som förnyelsebar. Däremot så är den ju inte biobaserad. Okej. Om man inte, sen skulle jag vilja säga att man skulle, där finns väldigt intressanta alternativ som jag också arbetar med, både när det gäller snäckskal och när det gäller faktiskt, just som vi ser bakom mig här, ägg, där man som är en, det har varit en dröm länge att just använda ägg, men just själva malningsprocessen har aldrig varit tillräckligt bra. Däremot så finns det en ny malningsteknik nu där man kan mala äggen så pass fint som vi behöver för att det ska fungera i våra grades. Right. Alltså ska vi spara våra äggskal och skicka till Gaia. Jajamän. Utmärkt. Sista frågan, så måste vi gå vidare. Är talg hemkomposterbart? Ja, det är det. Det är ju ett inert material. Så att det påverkar inte kompostjorden. Däremot så är det en bra fråga på så sätt att den har svårt, vi har fått anpassa materialet just för att kunna komma igenom själva silprocessen. Det är ju en del av testet som de gör efter att materialet då har fragmenterats. Så att egentligen är det materialet i sig är inte farligt för hemkomposten, utan man måste bara se till så att fragmenteringen har blivit korrekt, annars så kommer man inte igenom silen helt. Okej, då tackar vi dig Konrad. Lycka till i framtiden. Då går vi över på nästa talare här. Nu lämnar vi egentligen plast och går in på alternativ som dock är biobaserade. Och vi ska ta och lyssna till Kjell Lorén från Cyclops Nordics som kommer att prata om framtidens non-plastic komposterbart fossilfritt granulat tillverkat av vetehalm. Och Kjell, du kommer inte att visa några bilder, du kommer bara att visa dig själv. Nej, jag är så pass gammal så jag kör en traditionell presentation istället. Vi kan köra på fax om du vill. Så gammal är jag inte, men okay. Vi kör, får vi se här. Ja. Välkommen. Ja, tack så mycket. Ska jag ta och lägga upp lite grejer först bara, så ska vi se här. Så där då, som sagt, och jag heter då Kjell Lorén och jag kommer då från Cyclops Nordic som då är en förgrening av Cyclops i Holland som bolaget ligger då. Jag ska prata lite grann om en produkt som vi tagit fram, och det är ett granulat som vi gett namnet PLQ och som i grunden då är gjort av vetehalm. Jag vet att det finns en hel del olika alternativ där ute på marknaden för att minska den traditionella plasten, men vi har väl tagit ett steg till då genom att gå till 100% fossilfri och komposterbar icke-plast. Och då har vi då ett material som är helt plastfritt, och vi har då stolt kan visa upp ett certifikat här då som visar då att vi är 100% helt plastfria. Och nu i starten då så är vi godkända för industriell kompostering, men vi jobbar mot att bli godkända även då som hemkompost som har lite andra temperaturer att jobba med då. Så att vad vi jobbar med idag då, det är jordkompostering, det är biologisk nedbrytning i naturen, industriell kompostering och även då återanvändning av vissa material som vi har. Om vi då ska ta resans gång här då, så startar den med våra innovatörer från Holland, då Bas Latten och Sean Colombon, som de här killarna är från Maastricht i Holland. Och resan startade väl egentligen i och med att de är dykare och var ute och såg vad som fanns i haven med plast och nedskräpning och allt det här. Då. Så att produktutvecklingens resa startar ju med att tillverka sugrör för de här grabbarna, fast då med vetehalm, inte den här PLQ som jobbar med, utan vetehalm och naturliga strån. Har ni säkert sett ute på restaurangerna som finns där. Så det är egentligen det de börjar med då. Och halmen köptes in från Indien. Och där det ansågs ge bäst avtryck på vår planet att ta råvaran ifrån. 80% av alla åkrar i Indien bränns efter att man har skördat själva veteaxet idag. Vilket då ger en ganska dåligt avtryck på vår planet. Så därefter växte idén med att kunna utveckla även bestick. Och då
som de skulle förgjuras också hittills som plastsugarna gjorde då, va? Och att jobba med vetehalm kändes ju ganska självklart då det var något som både gynnar vår planet samt att inköpskanalerna då fanns redan på vetet då. Så vetehalm blev grundkonceptet på det hela och moderbolaget då Cyclops ligger i Holland, Maastricht. Så kontakt togs där med Camelot Industry som där vi numera även är Platina Partners. Och Camelot då, de är en av Europas största kemiska anläggningar med över 8000 anställda. Och deras laboratorium då är omtalat över världen. Så att där startade väl då egentligen utvecklingen av PLQ då 2019. Och fram till nu då så har det lagts ner en massa jobb på utveckling, många försök, tester, hårt arbete. Och under den här tiden så har då samtidigt lyckats att skapa de första egna icke-plastprodukterna då. Ska vi se om vi har någonting vi kan visa upp här då. Så här har vi då konvolut med sugrör. Där syns det sugrör, det är issked och det är bestick. Och sådana här skulle vi kunna skicka ut sen om ett tag. Så det får väl höra av er så ska vi se om vi kan lösa det så att ni får det. Och att man valde just dessa produkter då, det är ju ganska naturligt. Och starten för innovatörerna var ju sugrör. Och idén med bestick då växte fram under lanseringen med vetehalmsrörerna då. Bestickerna i sig då, de är under sin slutfas utvecklingen. Och vi räknar då med att under Q2 2023 nu då få fram på marknaden och säljer dem. Glasskeden, den är färdig, går i produktion i några veckor och ska ut där. Sen har vi då sugrörerna som vi har här. Och så här kan man göra med dem. Och så funkar den då. Fantastiskt. Här kan vi då meddela också att vi faktiskt redan nu har sålt in sugrör på en stor smoothiekedja i Norden. Och de har även valt då att lasergravera sugrörerna. Så de ska dels lasergraveras plus att de då ska wrappas i pappers styckvis då. Om vi då tittar vidare på själva PLQ då, va, och granulatet. Så har jag varit nere i fabriken och fått med mig en liten fläta här. Det är ingen rastafläta för ett hår, utan det här är faktiskt PLQ. Och för att få fram det här då så har man först främst då vete. Vetepellets. Och det blandar man då med våra lignin som är patenterad. Och av detta så får man då fram PLQ. Och då, det är den här produkten som vi då ska sälja på marknaden. Och PLQ då, det är ett granulat som då, som jag säger, tillverkat av vegetabilisk lignin. Och vissa varianter har även cellulosa i sig för att stärka upp. Sammansättningen är då patenterad och produkten är helt unik och 100% fossilfri, plastfri samt då komposterbar. Och när vi då pratar om komposterbar så är det ju industriella komposteringar just för tillfället nu då. Och det betyder att inom 12 veckor så är 90% av den ursprungliga massan mindre än 2 mm. Och vid tester som vi har gjort på industriella komposteringar så har alltihop varit borta efter 45 dagar. Så är PLQ helt borta. Det var bestick vi testade då. Och som tidigare så jobbar vi med att få material godkänt även som hemkomposterbar med allt vad det innebär. Nu kanske vi inte är redo för det här i Sverige än, men när den dagen kommer så har vi ett material som vi då kan erbjuda. Då ska vi se, PLQ ja, användningen. Du kan använda det som en klassisk plastgranulat vid gjut- och sprutmetoder. Så traditionella fabriker kan med lite modifiering använda sig av vårt granulat. Så kundkrets blir plastfabriker och de varumärken och företag som vill byta ut sina plaster då mot miljövänlig PLQ-plast. Och faktum är att vi har faktiskt redan idag några fabriker som har noterat ensamrätt på vissa produkter, vilket då innebär att just bara de som får använda de produkterna då på marknaden med vår PLQ. Då ska vi se här, då har vi fyra olika sorter av PLQ avslutningsvis då. Och nummer ett då, det är en mjuk förpackning, den tunnaste varianten. Och det är som en plastfilm, den är under utveckling. Är den. Vi har PLQ2 då som är sugrörerna.
Och det är en flexibel, och den kan man även då ha som plastförpackningar och olika lock och så vidare då. Så att den är ju färdig då. Och sen har vi då PLQ3 som är den hårdare varianten som är gjut, som man gjuter då man får den blankare ytan. Den är lite styvare än vad tvåan är. Och sen så har man då PLQ4 som är under utveckling som faktiskt precis i dagarna är klar. Och det är då en komposit, en stenhård yta på den. Och jag har inga prov på den här idag, men det ligger på bordet i Holland och det är extremt hårt material. Och det här kan man då använda till möbelindustrin, bilindustrin och vart man nu kan behöva byta ut riktiga plastmaterial då. Ja, det var det jag hade och förtälla om det här. Nu vet jag inte om jag var för snabb eller hur det gick. Om någon nej då, det, något. Det gick ju bra utan bilder också. Ja, det gör det. Det, gör det. Ja. Nu ska jag säga, jag är inte superinsatt i själva patenten och själva allt det här. Va? Så att frågorna får väl inte bli för gärna för mig. Nej, alltså en enkel fråga som jag har, de här sugrören, hur fungerar de i vätska? Om de står en stund, jag menar vi har ju sett papperssugrören som en katastrof ja. Många gånger där de löser upp sig i Coca-Cola efter en kvart eller något sånt, och blir en ja. Degig klump bara. Va? Jag vet, jag missar nog att berätta det i hasten. Det är ju nämligen så här att de här sugrörerna kan du köra i diskmaskin. Okej. Okay. Ja, så det innebär att du kan ställa dem i vatten och de står kvar, de håller sig. Det som skiljer dem åt när du kör med diskmaskin ska vi säga, de blir ljusare helt enkelt. Mm. Utan du ser skillnaden på dem. Jo, det syns. Ja, ja. Så att ja, de håller sig i vatten, inga problem alls. Och det är ett kraftigt, ett starkt material. Och du kan ju, ja, det går att dra av dem, men det. Men du är stark. Yes. Men du, hur, nu har vi faktiskt ingen industriell kompostering i Sverige. Nej. Det är inget gångbart argument här i landet. Hur kan man återvinna det på något annat sätt? Ja, det är att du kan återvinna, du kan använda dem om igen helt enkelt. Det är ju det som är, sen vet jag att det med kompostering hit och dit. Och det är som du säger, vi är inte färdiga riktigt där, vi är inte där. Nej. Det får gå till förbränning då förmodligen om den har gjort. Ja, du ska ju absolut inte lägga det i plaståtervinningen. För det är ju ett sånt material som, det gör ju plasten sämre va. Ja. Så att det blir ju förbränning istället då, det gör det. Ja. En fråga som också dök upp här, vi får se om du kan svara på den, men det. För det har dykt upp ibland nu med biobaserade material. Jag har fått den ibland när det gäller glutenintolerans och sådana saker. Det behövs ju oerhört små mängder för att den som är glutenintolerant ska reagera. Hur säkra är de här produkterna? Det är helt glutenfritt. Det är ju taget från halmen då, så att okay. Så det är ju ingen vetax med, så att det är helt glutenfritt det. Vilken typ av lignin använder ni och var kommer det ifrån? Nu kommer en sån här fråga som inte jag är med på. Okej. Okay. Ja. Då slipper du upp. Ja, tack. Kan man färga in materialet? Svar ja, det går att göra. Mm. Och det är någonting som kommer också. Kan det användas i en 3D-skrivare? Ja, svarar på den. Jag tänker på jag vet hur en 3D-skrivare fungerar trots ålder. Men så jag tror nej, det är nog svaret nej på den frågan. Jag tror inte det, inte idag i alla fall. Kommer den här Plantastic att vara godkänt enligt SUP-direktivet, alltså Single Use Plastics? Ja, bra fråga. Nu ställer man där igen. Den får jag. Ja, det här finns. Det står på Cyclops hemsida, står mycket. Va? Så att jag är väl inte riktigt påläst på det. Utan, nej. Jag passar på den. All right. Okej. Okay. Ja, men jag tror att. Det är väl det vi hade här nu. Ja, det är det. Ja. Då tackar vi dig, Kjell. Och tackar. Då kan vi beställa en sugrör på prov sen om vi känner för. Absolut, absolut. Inga problem. Bra. Tack så du ha. Tack så du ha. Tack. Hej. Då går vi in på den sista talaren för dagen. Och det är Jonas Norell från företaget Lindepack. I Lindesberg vill jag minnas att det var. Han ska prata om biobaserad. Frigolit sägs det, men frigolit är ju egentligen ett varunamn. Det handlar ju om expanderad polystyren och det är ett utskällt material i återvinningssynpunkt. Att det är svårt att återvinna och att vara förbjudet på en del håll. Men nu håller man alltså på att ta fram ett alternativ som är fiberbaserat. Så vitt jag vet inte riktigt färdigt än, men kommer att bli inom en snar framtid. Så Kjell, om du sätter din visning tror jag i playläge också, va? Annars så ser vi, det gör det väl där nere till
till höger, så att du gör som ett bildspel. Längst ner till höger. Eller Jonas menar, förlåt. Ja, det är det att min, den där är täckt. Ja, ja. Ja, men det går så här också. Kör så här du, det går fint. Du har testa annans kontroll, jag tror det är kontroll K eller kontroll L. För full skärm. Jonas. Nej, men vi kan köra så här. Det går fint det med. Det är inga problem. Det går bra. Kör igång bara Jonas. Okej. Då gör vi så. Jag kan ta bort det där så. Ja, Jonas Norell heter jag då. Jag leder en verksamhet i Lindesberg, Lindepack, där vi formgjuter kundanpassade artiklar i många olika branscher i EPS och EPP. Och upprinnelsen, jag är då också projektledare i ett projekt som är, vi startade för 4 år sedan. Upprinnelsen är egentligen EPS:en som i låg densitet som finns i alla våra ekosystem överallt. Vi ska starta med video. Ser ni bilderna? Absolut, och nu är din video på också. Bara köra. Okej. Upprinnelsen var just EPS:en i våra ekosystem, och det är ju EPS som vi själva producerar och har gjort i många år för oss. Det fanns ett företag fram till 2018 som vi tog över och så kör vidare. Men det är så att lågdensitets EPS är den stora boven, en av de stora bovarna när det gäller vår miljö. EPS står ju, för den som inte vet, för expanderat polystyren, och den finns idag precis överallt. Både som frigolit runt våra kylskåp, engångsförpackningar för alla möjliga ändamål, som komponenter till byggindustrin och för formgjutning av kundanpassade lösningar. Och grundråvaran är ju helt fossil och bidrar där då idag till den långsamt utarma våra miljö. Det nya materialet som vi håller på att ta fram i det här projektet då, handlar i första steget om att ersätta just EPS i låg densitet med cellulosa-baserat material som är bionedbrytbart, hållbart och i princip har samma egenskaper som EPS/cellplast. Materialet kommer då att klassas som en cellulosa-baserad produkt och utgöra en del av papperskedjan i kartongreturen som redan finns idag i vårt samhälle. Fördelarna med det här materialet är att det är helt bionedbrytbart. Målet är 100%, vi ligger idag på över 96%. Det kommer vara helt återvinningsbart i det befintliga pappersflödet. Och en av de viktigaste komponenterna i det här projektet är att detta är en drop-in-lösning. Som då, tanken är att materialet ska ha en form och egenskaper som EPS. Och ska då kunna användas i befintlig maskinell utrustning hos alla de formgjutande företag som finns runt om i världen. Och det här kommer ju då, just drop-in-lösning gör att man minskar behovet av investeringar hos formgjutande bolag. Och det, vilket i sig kommer minska tröskeln då för att gå över till det här nya materialet. Och givetvis så förkortar det kraftfullt time to market. Det är ju bråttom. Folk, vi blir påringda stup i kvarten nu för folk vill ha det här helst igår. Men det går ju inte då. Men vi behöver få ut det här snabbt på marknaden. Materialet har väldigt mycket goda isolerande egenskaper. Och vi väldigt goda, stora miljövinster kommer att få oss. Projektet som vi kör är egentligen startade hos Bionovation. Har pågått i 3 år. Och består av ett konsortium av 3 industriföretag, 2 universitet och 1 forskningsinstitut som har jobbat tillsammans under hela den här tiden för att få fram det här materialet. Och idag arbetar 10-tal personer från 3 olika organisationer intensivt med utvecklingen och
för planeringen för uppskalning och på sikt kommersialisering och lansering av. Tanken är att i första steget så ska vi producera det här nya materialet i Lindesberg där vi har en stor produktionskapacitet. Det här är den största anläggningen inom cellplast i Norden idag. Och potentialen för det här nya materialet bedömer vi som mycket, mycket stort, både lokalt och globalt. Och vi är övertygade om att vi når ett resultat inom en 2-4-årsperiod. Som första delmål har vi att till sommaren som kommer här ha en första prototyp av det här materialet. Finansieringen har hittills då delvis kommit från Bionovation och Vinnova. De har stått för ungefär 40-45% av kostnaderna. Men nu befinner vi oss i ett läge där vi har fått en ordentlig ett genombrott här i sommar och att vi nu behöver hitta extern finansiering som kan göra att vi kan få fart på resten av projektet. Och troligtvis så underlättas att möjligheten att hitta extern finansiering med att vi faktiskt haft detta genombrott och faktiskt kan visa då på materialet, vi kan visa på riktiga bitar. Och att det här har testats i riktig produktionsmiljö. Så för 2 månader sedan så har det sjösatts ett bolag som ska hantera det här med också ett existerande patent och med en arbetsgrupp med imponerande CV som ska då driva det här arbetet framåt för att skapa vägen framåt. På det här sättet så når vi också de FNs globala mål, framförallt de här 4 som ni ser på bilden. Ja, det var vad jag tänkte visa det här projektet. Okej. Tack så mycket Jonas. Det är intressant det här. Jag har ju en fråga här direkt. Eller Kjell, förlåt. Jag är vimsig med. Jonas. Ja. Varför är det inte 100% bionedbrytbart redan? Om det här är ett biomaterial, vad är det som inte bryts ner? Ja, det är en av komponenterna i receptet som håller på att utvecklas och därmed hoppas att inom några få månader så ska vi ha helt grönt material. Mm. Det är en fossil komponent alltså? Ja, delvis fossil, fortfarande. Okay. Men för att kunna klassas som helt bionedbrytbart så finns det en regel på 95% över det. Så ni klarar det? Ja. All right. Hur är det med vätsketåligheten då? Om det här nu är cellulosabaserat. Inga problem, för är det någonting som EPS klarar så är det ju vatten, om man säger så. Ja, vi befinner oss ju, vi är ju mitt i projektet så att säga. Så att i första läget så tittar vi på EPS i lågdensitet. Och det är därför det frigolit som vi kallar, som det här föredrag kallades, var ju inte, stämmer ju inte egentligen med frigolit i ett varumärke. Men det är i princip det som upplevs ute på marknaden, det är att frigoliten runt när man köper de här små kulorna som trillar över allt och som skadar väldigt mycket. Det är den vi vill ersätta i första hand. Så vi har fokuserat på torra applikationer och emballage och den biten i första steget. Men vi håller på att titta på också fukt biten. Men det kommer som steg 2. Nej, jag förstår. Man får ta ett steg i taget, men det... En annan utmaning måste väl ändå vara kostnaden då. Om du jämför med en EPS med det här, kommer det här att bli väldigt mycket dyrare eller samma nivå eller till och med billigare? Eller? Som ni ser det nu, ni måste ju ha någon uppfattning om det. Ja, vår uppfattning är att det kommer inte att vara speciellt mycket dyrare. Det kommer ligga ungefär på den nivån för att tillverka materialet. Och kanske med en 10-20% över, men det är ungefär det bästa som vi ser idag. Och egenskapsmässigt, stötupptagning och sådana grejer, hur ser det ut jämfört med de traditionella materialen? Ja, det ska klara, det ska ha i stort sett samma egenskaper som EPS:en har idag. Okej. Okay. Vi har kommit en bra bit på väg i det här. Kommer ni att kunna köra det här i existerande produktionsutrustningar alltså? Ja. Drop-in är liksom en av nyckelfaktorerna i projektet. Att man kommer att tillverka det här och sälja. Och ute i världen så blir det på licensbasis då. Mm. Så att tillverkande enhet ska kunna köpa det här granulatet som vi tar fram och köra i befintlig utrustning. Ja, så att det är i första hand inte tänkt att ni ska stå och köra det själva i så fall. Utan
Ni kommer att leverera granulatet? Ja, absolut. Absolut. Du nämnde ett genombrott i somras. Vad var det för ett genombrott då? Det var att vi fick... vi har ju testat under två års tid i fabriken med jämna mellanrum. Och i somras så fick vi liksom en ordentliga bitar som höll ihop och som levde upp till de kriterier vi hade och så vidare. Så att det var genombrottet. Att vi nu kan visa för potentiella investerare att det finns. Det är på gång liksom. Ja, sen sa du att det bildas ett nytt bolag. Vad heter det då? Det heter Cello Fibers. Cello Sverige AB. Finns det en hemsida redan eller det är för tidigt? Den är på väg upp nu. Den ska komma upp om 20 december har de sagt. Okej, okay. Som en julklapp. Ja, precis. Mm, perfekt. Cello Fibers. Cello Fibers. Bra. Och i första steget så kommer då Cello Fibers att hyra in sig i fabriken i Lindesberg. Mm. Right. Ja, men intressant. Vi får följa. Nu ska vi se om det har kommit någonting här. Det står här att förslaget på ny... Det har inte med det att göra, Jonas, men förslaget på ny packaging and packaging waste regulation kan nu laddas ner från EU via en länk som finns här. Men den var rätt lång. Den kan jag inte sitta och läsa upp. Men den finns alltså för nedladdning i vilket fall. Det är sant. Då tror jag vi tackar dig, Jonas. Vi får följa den här utvecklingen, men det tar alltså ett eller två eller några år till innan ni räknar med att vara klara. Ja, alltså vi ska med första prototypen till sommaren, men när det sen väl ska vara ute på marknaden så att säga, så tror vi på två år i varje fall. All right. Ja, men tusen tack. Det var intressant att höra. Tack så då. Mm. Hej. Okay. Hej. Jaha, då har vi kommit till vägs ände. Det lär inte bli fler webbinar från Nordisk Bioplastförening i år. Det är en sak som är säker, men nästa år är vi säkert tillbaks. Jag ber att få tacka för det här året. Jag ber att få önska alla god jul och gott nytt år. Inte bara jag, utan styrelsen också i Bioplastföreningen självfallet. Och alla medlemmar, till er som inte är medlemmar. Och till er som inte är medlemmar såklart, ni ska bli medlem. Det är ganska naturligt. Om ni är intresserade av det här. Vi kommer att ha ett årsmöte i vecka 11. Förmodligen i Göteborg. Allting är inte riktigt klart än här. Men om ni är intresserade också med att nätverka och ha lite kontakt. Så är ni nog välkomna dit också till årsmötet i så fall. Det kommer nog att bli med någon form av presentationer också. Så vi ser fram emot trots allt ett nytt år. Det finns mycket att oroa sig för. Krig, elände, eventuell lågkonjunktur. Elpriser, räntor, vi glömmer det nu. Och så ser vi fram emot jul och nyår och så ses vi nästa år. Tack så mycket.